Nej, Erik Sade spiller inga dyra droppar. Men annat var med Playtones som såklart dränkte Aftonbladets utsände i champagne. Och som vanligt var det jag som fick all champagne på mig. Men det ska firas, eller hur jävlar? Jävlar, hur gott är det med champagne egentligen? Ja, det är inte min favoritdryck direkt, men det funkar. Ett litet glas, eller hur? Ja, precis. Ett litet glas. Skål! Skål! Kommer ni eller Erik Sade vara vildast ikväll? Förlåt? Blir ni eller Erik Sade de som festar vildast ikväll? Oh! Masse. Ja, det är så. Orup. Orup. Tror jag. Faktiskt. Vi ska se, vi har sagt det här. Vi har sagt att vi ska, om inte Erik Sade dyker upp här nu inom kort, så ska vi upp och hämta honom och släpa honom i fötterna ner. Det tycker jag ni har rätt i. Jag tackar för champagneduschen igen. Ja. Jag gillar. Håll till godo. Ja, absolut. Dyra droppar. Ja. Skål. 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 Skål.